Okej, men innan Assera ska få sin efterlängtade chans, dags för Erik. Okej, berätta lite om dig själv, Erik. Jag är från Uddevalla. Mm. Spelar i coverband, spelar och ett annat band också. Lycka till. Tack. Birds flying high, you know what I feel. Sun in the sky, you know what I feel. Breeze drifting on by, you know what I feel. It's a new day, it's a new dawn, it's a new life. For me. Så att det räcker för honom. Du är en sån som jag verkligen inte vill tycka om, Erik. Okej. Okay. Faktiskt. Nej, men på riktigt. Jag tycker om dig alltså. På riktigt. Det må vara en jävla massa förutfattade, så här, förutfattade meningar om vad coverbandsnubbar ska vara för någonting. Mm. Och du är en snubben som kommer in och har varit den snygga snubben i klassen alltid och aldrig behövt. Aldrig Sorry. Behövt. Nej, men lägg av. Du har levt okay. jättemycket på ditt utseende och ditt vackra leende och du har aldrig behövt kämpa sådär med det. Helt vanlig, ren svensk avundsjuka pratar om. Ja, precis. Så du är en sån snubbe som man inte vill tycka om, Erik. Men som man tycker om när du sjunger. Mm. Så att, ja, det gör jag. Tack. Jag tycker du sjunger skitbra. Jag tycker du är självklar på slutaudition. Tack. Kirsti? Ja. Klas? Jag tycker också att vi ska gå vidare. Tack så mycket. Även snygg Erik lyckades alltså knipa en biljett till slutaudition. Men kommer han verkligen få sällskap av Assra?